41-30 eller 51-28. Samis hall har de mot som ritningen visar. Samis ska sätta upp nya taklister i hallen. Kommer 20 taklister att räcka? 20 meter. Så om vi tar den här nu då. Om vi omvandlar allting den här i meter. Det här blir 4,5 meter. Därför det är centimeter nu då. 2,5. 3,5. 3,5 där också. Okej. Varför det? Därför 100 centimeter är lika med 1 meter. Så om man kan ha 450 centimeter så vet vi att 100 centimeter är 1 meter. Då har man 2, så 4,5 meter. Det är på grund av det. Okej, om vi svarar på Anna då. Vi pratar om omkretsen. Ska vi titta om det räcker. Så har vi 4,5. Addera med 2,5. Addera med den här. Den här. Man kan sätta upp dem där uppe också. Så har jag 3,5 där igen. 3,5. Alltså den. Plus den. Plus den. Och den här. Den. Så. Är exakt samma som 4,5. Och därmed den här sidan är exakt samma som 3,5 och 2,5. Och då pratar vi om meter. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då är det 3. Så har vi 4 plus 2. 6, 9, 13, 16, 18, 18 plus 3, det är 21. Svaret är nej. Det räcker inte med 20 meter. Man behöver 21 meter. Okej, och det finns i Bino då. Därefter ska han lägga nytt golv. Beräkna golvets area. Ser ni att vi har två figurer här. Så arean på den här är 350 multiplicerat med 350. Och arean på den här är 450 multiplicerat med 250. Så för att svara på B så har vi area är lika med 350 multiplicerat med 350 och därmed 450 multiplicerat med 250. Då har vi 350 multiplicerat med 350 och därmed 450 multiplicerat med 250 så får jag 235 000. Kvadratcentimeter. Men om jag omvandlar 235 000, det ser som 16 kvadratcentimeter i meter nu då, så har jag 100 centimeter i en meter, två stycken sådana. Så om jag dividerar den med 10 000, 1, 2, 3. Det skulle vara 23,5 kvadratmeter. Vi ska testa om det är sant. Så om vi tar 4,5 multiplicerar med 2,5. Adderar med 3,5 i kvadrat egentligen den där. Kvadratmeter pratar vi om här. Så har jag 4,5 multiplicerat med 2,5 är därmed 3,5 i kvadrat. Och det står 23,5 kvadratmeter. Så ser ni att det fick vi lika. Det spelar ingen roll hur ni räknar. Hur räknade jag?
Ja, basen gånger höjden hela tiden. Det är, men den andra är en kvadrat. Okej, ska vi titta på C-frågan. Vad kommer golvet att kosta om priset är 147 kronor per kvadratmeter? Så 147 kronor per kvadratmeter multiplicerar med 23,5 kvadratmeter. Men här blir 1, så har vi bara kronor som är svar. Så 147 multiplicerar med 23,5. Då blir det 3454,50 kronor.